Men jag vill börja med att hälsa er alla hjärtligt välkomna till internetdagarnas spår om GDPR och företagens skyldigheter gentemot kunderna. Jag som modererar idag heter Isadora Hellegren och jag arbetar som projektledare på Internetstiftelsen. Det är även Internetstiftelsen som arrangerar det här spåret. Idag ska vi prata om två tätt sammankopplade ämnen, nämligen informationssäkerhet och personlig integritet. Den 25 maj 2018 träder nämligen EU:s nya dataskyddsförordning i kraft. The General Data Protection Regulation, GDPR, är bland de mest betydande förändringarna gällande hanteringen av personliga uppgifter som EU sedan dataskyddsdirektivet från 1995 har drivit igenom. De nya reglerna är ämnade att skydda och stärka EU-medborgares rättigheter i en digital värld där företag är beroende av att samla in och lagra data om sina kunder. Vi är därför många nu som undrar vad som krävs inför implementeringen av GDPR. Vad informationssäkerhet innebär och hur det påverkar företag och privatpersoner. Det här och mycket mer ska vi diskutera idag.